hur det är att vara tillbaka i den klubb du förde från division 1 till Allsvenskan? Det är roligt att vara tillbaks, absolut. Det är mycket folk som jag känner som fortfarande är kvar i klubben. Och det är alltid en trygghet och de vet och de känner till mig också. Så att det är en bra början. Sen är det väldigt många nya spelare. Vi har tappat från fjolårets trupp så är det ungefär en, säkert 16-17 spelare. Och sju kvar. Och just nu har vi en trupp på 17 kontrakterade, två är långtidsskadade och så vi har 15 just nu som är tillgängliga. Kanske kan vi utnyttja det här transferfönstret och vi håller på och förhandlar med ett par spelare så att vi kan spetsa till och även bredda till truppen. Så att det är en utmaning men det är jätteroligt att vara tillbaks. Men du, 15 spelare med säsongen om bara några dagar, det måste ju ändå kännas lite oroväckande. Ja, det är det. Det är tur att jag har varit med i sådana här situationer förut så att jag är ganska lugn ändå. Men sen blir det en speciell säsong. Det kommer vara många matcher under korta perioder och det gäller att ha en trupp som klarar av det. De som är tillgängliga har tränat bra. Vi ska vara förberedda men sen gäller det att sätta ihop allting och blir det några skador ja då blir det tufft. Keith, you are the new. Snälla, du Öskar, vi måste prata lite mer med dig också. Vad skulle du säga är den största skillnaden på AFC idag kontra när du var där senast, förutom då såklart att det är nya spelare, men i tänket, i atmosfären? Ja, men nu har vi en hemmastad om man säger så. Förut var vi i Solna och Skytteholm där förutsättningarna var väldigt, väldigt dåliga. Vi hade knappt någon egen omklädningsrum, vi hade ingen tränarrum. Vi hade inga utrymmen överhuvudtaget. Nu finns allting på plats. Det känns som att organisationen kring AFC är mycket, mycket bättre. Det är mycket som är bättre än när jag var där sist. Framförallt så har de ju erfarenheter nu också från spel i Allsvenskan och även i Superettan och de har gjort det bra. Så att det känns som ett starkare AFC rent organisatoriskt och sen ska vi försöka få ihop det på plan också. Men du, kör du bara copy-paste på upplägget du hade senast eller hur rent konkret vill du att ni ska spela? Nej, alltså copy-paste, det är omöjligt för att det är helt nya typer av spelare. Vissa är kvar med den 7-8 spelare som ändå spelade ganska mycket i fjol som är kvar. Unga killar som kommer att bli bättre med tiden och förhoppningsvis har de lärt sig mycket av att de spelade ett år i Allsvenskan och sen har vi spetsat till det med några nyförvärv som vi tror kan hjälpa oss så att vi är en tunn trupp men det finns ändå kvaliteter i truppen. Får vi bara behålla dem friska så tror jag nog att vi kan göra en bra säsong. På målvaktspositionen kör du ju copy-paste i alla fall. Josh Wicks är tillbaka. Han avslutade faktiskt sin förra sektion i AFC med 11 raka utan att förlora där i Superettan. Hur är status på honom? Dels som målvakt men som människa också nu efter avstängningen. Framförallt som människa är han ju mycket, mycket lugnare. Jag tror att han har tagit en stor lärdom av den här smällen han fick och han ångrar sig såklart jättemycket. Han vet vad han har gjort och oerhört revanschsugen. Han har mognat mycket mer om man kan säga så om en 36-åring. Men han har mognat väldigt, väldigt mycket och som målvakt så är han fortfarande lika bra. Som jag sa, han har tränat med oss sedan februari, mitten av februari någon gång och har sett väldigt, väldigt bra ut. Han drivs av en revansch som man ser i hela hans kroppsspråk och i hans ögon så att han längtar efter det här. Han var borta i 2 år då på grund av avstängningen. Men du, annars så har ni ju tagit in en del spelare som spelat i den holländska ligan och du själv har beskrivit det som chansningar, lite spelare som kanske varit lite inte på topp utan har dragits med skador etc. Hur har de chansningarna sett ut? Från och till, det är synd att vi inte haft några träningsmatcher i och med den här coronapandemin så har vi inte kunnat spela så mycket. Vi har tränat och bara genom träning så ser man ju egentligen inte allting och vi har knappt kunnat spela 11 mot 11 så att det är svårt att säga men
De har fått träna bra, de känns spännande, det gör de. Sen hur det kommer att se ut i match, det återstår att se. Men det som jag sa, vi har gjort det förut där vi har tagit in spelare som har varit på en lite högre nivå och sen har de gått ner sig och sen söker man någon form av revansch. Och där tycker jag att vi i AFC har varit bra på att krama ut det sista av dem för att kunna se tunneln att det finns faktiskt någonting för mig i framtiden också. Det här är inte ett bakåtsteg, utan jag tar ett bakåt för att ta två steg framåt, och det är vad jag hoppas på med de här spelarna. Tack så jättemycket.